hjälpte honom med Lollo. Det. Du får ni vårda ett språk, för nu filmar jag med ljud och allt. Oj. Det är så fint här med älven här. Ja, det är vackert här. Mycket. Det hyrar de här. Han är också en Crawford hos dig. Ja. Okej. Okay. Eller Lennart som har